Maggie Olins musik. Detta är Maggie Olin. Vi har haft äran att jobba med hennes musik hela veckan. Hon har varit här som konstnärligt råd. Och det underbart fina bandet KMH Jazz Orchestra ska jag presentera i detalj lite senare. Vi ska börja med en låt som heter Ice Blue. Thank you.
Björvin Helmarsson på baritonsaxofon. Isak Åberg på piano. Efter Light Blue kommer Teal Green. Och Maggie skriver mycket inspiration av färger. Har hon berättat. Jag tror varje låt på programmet, jag ska snarare säga komposition, för de är liksom utbyggda låtar. Ja, Maggie hade väldigt spännande samtal igår också om hur hon tänker när hon komponerar, hur hon lägger upp det och hur hon bygger ut vissa delar och sådär. Ja, det är väldigt roligt att ha komponisten här, måste jag säga. I alla fall, här kommer Teal Green. Thank you.
Vilket band! Jag är så stolt. Ja, på trumpet hörde ni Tumi Torfason. Yes. Emil Kjellqvist på tenorsaxofon. Det blir fler färger. Och vi har även en eminent gitarrist med oss. Och så småningom en tillika eminent sångerska. Vi ska be att få presentera vår gitarrist. Och välkommen på scen, Anton Brodin. Konsultera Maggie om tempot. Vi har pratat mycket om tempon. Ja, det bär mig lite emot att ha en metronom på notstället, säger jag. Så jag frågar heller Maggie eftersom Maggie är här.
Anton Brodin. Anton Brodin. Gitarr. Brasssektionen, mina damer och herrar. Och nu innan vår sista låt, innan en väldigt kort paus, så vill jag passa på att presentera det här jättefina bandet för er. Det här hände samma sak förra gången. Jag fortfarande måste komma på ett system. Mycket att tänka på samtidigt. Ska vi se här. Den ska vi spela nu. Just det. Snart är det där. På trumpet. Från första till andra till tredje till fjärde trumpet. Ola Frufinsen, Hannes Aresson, Andreas Lundblom och Tumi Torfason. Take a bow. Trombon från första till fjärde. Wilhelm Verén, Elias Ukkonen, Tilde Schweitzer och Jonas Brodin. Och saxofonsektionen. Erik Hasselfeldt, Pascal Feiertag, Eskil Larsson, Emil Kjellqvist och Björg Vind Hjalmarsson. Varsågoda. Vår eminenta rytmsektion. Piano, Isak Åberg. Hampus Rönnberg på bas. Filip Bellstav på trummor. Och kompositör Maggie Olin. Nu ska jag inte göra om samma, nu ska vi se här. Sådär. Nu kommer sista låt innan paus. Ripples on Black. Thank you.
Tack. Vi tar en kort andhämtning bara. Ni hinner tyvärr inte köpa någon öl. Ni måste vara tillbaka om 10.
Thank you.
Pascal Feiertag, Pascal Feiertag på alt saxofon. Och Andreas Lundblom på trumpet. Och här kommer ingen mindre än Maja Svantesson. Anything at all med text av Sofie Norling. Thank you.
Maja Svantesson. Maja Svantesson och sång. Hampus Westin på bas. Isak Åberg och Anton Brodin. Thank you.
Det var en liten svit ni hörde. Två låtar som hörde samman. Det var Grey Rain Over som gick över i Drop. Och i Grey Rain Over så hörde ni Anton Brodin på gitarr. Han sitter här bakom. Anton Brodin. Tilde Schweitzer på trombon. Maja Svantesson. Hon sitter också här någonstans där bak. Maja Svantesson. Och i Drop hörde ni Björgen Hjalmarsson på basklarinett. Och Eskil Larsson. Nu har det blivit dags för vår sista låt. Vi är jätteglada att ni kom och lyssnade på den här sviten av underbara kompositioner av Margolin. Margolin! Så fantastiskt att få spela din musik, Margolin. Och jag ska be att få presentera solisterna innan. Ni kommer få höra Eskil Larsson igen. Och ni kommer även att få höra Hannes Arason på trumpet. Här kommer Green Mustard.